starten här nu. Lunkiga troll. Det är regn ute. Men vad ska man göra? Det är fantastiska hästar. Vem kommer vinna? Nej, det blir spännande. Vi får se. Falschen fick känna sin glädje när jag hörde publikrådet här från läktaren. Ja, jag älskar trav. Jag älskar travhästar och jag älskar stämningen här på Åby. Och gör lite regn ingenting. För man känner kärleken till hästarna. Alla ödmjuka människor. Resultat 11 V75 7 dagens nummer 2 V55 och V32. Och nu till travets final är segrade Falschen är uppfödd i USA, ägd av Stalfe. Ja, Björn Kihlström gjorde det igen. Det är fantastiskt. Ja, tränaren Daniel Rödén är tog hem. Samma förutsättningar som övriga idrottsmän runt om i världen.
Ja, då är det fotografering av Parsen och Örjan Kylström. Vinnare med Olympia Traves 2019. Framför dem är ja. Kämpa lite.